Adjektiv. Bilder och ord. Här är det meningar som beskriver en bild. Det beskrivande ordet, adjektivet, kommer före vad det är. Så här är en bild på en hand. En smutsig hand. En smutsig hand. Och här är en hand till. En ren hand. En ren hand. Så den handen är smutsig. Det är sot och smuts. Den handen är ren. Den har hon precis tvättat. En ren hand. Här har vi en man. En gammal man. En gammal man. Och en ung man. En ung man. En gammal man och en ung man. Och adjektivet kommer före man. Vi har två katter. En katt där och en katt där. En liten katt. En liten katt. Här är en stor katt. En stor katt. En stor katt. Här har vi bilar. En bil. En trasig bil. En trasig bil. Vi har en hel bil. En hel bil. Som kör. Här ska ni skriva samma. Katten är stor. Katten är stor. Katten är liten. Katten är liten. Orden som beskriver är adjektiv. Mannen är gammal. Mannen är ung. Mannen är gammal. Mannen är ung. Handen är smutsig. Handen är smutsig. Handen är ren. Handen är ren. Bilen är trasig. Bilen är trasig. Bilen är hel. Bilen är hel. Elefanten är stor och tung. Den är två saker. Den är både stor och tung. Den ser stor ut. Och den väger många kilo. Kycklingen är liten och lätt. Kycklingen är liten och lätt. Den ser liten ut. Liten. Och den väger nästan ingenting. Bollen, den här bollen, är rund och blå. Bollen är rund och blå. Den är både rund och blå. Vi vet inte hur stor den är. Men hunden beskriver vi med det, för den är stor. Hunden är stor och svart. Hunden
är stor och svart. Den här mannen är ung och rik. Mannen är ung och rik. Mm-hmm. Här är en kvinna, en gammal och fattig kvinna. En gammal och fattig kvinna. Inte så roligt. Här har vi en tiger. En stor och arg tiger. En stor och arg tiger. Den är både stor och arg.